Så, hej och välkommen till en ny video. Vi ska fortsätta med Hogwarts Legacy och ja. Skit i namn. Ja, skit i namn är vårt namn. Om ni inte ses första episoden, för det första, vad fan håller du på med? Vad fan? Dra in och se den nu innan jag... Det är riktigt jävla sur. Alltså efter, nej just du borde se den första först. Ja, såklart. Min röst är lite... Henrys röst är... Så på riktigt, Vad har kontrollen på i olika färger? vad händer kontroll för det? Det är jättekonstigt. Right. Ja, jag skiter i. Vi kör... This should be interesting. Vad är den här vid? One moment. Watch this. Man skulle bli vän med någon kommer jag inte bli vän med en nörd i alla fall. What is this? Okej, det var dock ganska nice prank. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose. Säkert man trodde vi skulle ändra det, va? Man trodde Blood skulle hända. The first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a toss. Oj, så vi kommer vara tyst under en sån här kattfinsprat. Så att ni får höra. Most professors are fun but fair. Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bong back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Men det var inte varför pratar jag med han för? Ja. Must be. Man kanske gör det. De ska ju prata med snubbar typ. Ja. Why, hello. Raymond tar snubbar då. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Till Never nörd met så. someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I'm afraid I'm not much for memorizing constellations. Nej, ingen Enough to jag worry skiter about on the jag, ground. jag gillar inte riktigt stjärnor heller. You know that all fifty Eller rymden är must ganska take nice, men astronomy. stjärnor är bara However, lite... I think you will feel differently after one night up on the tower. Ja, kan inte han säga Quality mitt namn? telescope can Eller vad? show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Måste vi gå runt och hjälpa alla? Och så är inte typ jättemånga personer dit. Right either. Nej, hon har växtnörd. Ja, varför är det bara nördar här på riktigt? Perfect place. Tjej, det är nördskola så. But I can't seem to Och find jag it. respektar det. Great golden gobstones. I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants. Dess enda vän är en växt. Pleased to meet you. I'm Samantha. Ja. Dess to meet enda you, vän är en Samantha. växt. Is Disney used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Jag vill bara It dra was hejdå. nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Hey there. In Ravenclaw.
Professor Weasley is Vad ska vi dra nu då? Ska vi dra Vi ska meet Professor Weasley outside the common room. jätteplöjt? Vad är det som är plöjt med det? This late. Vi får inte gå ner. Vad ska jag göra? Jaha. Fullständigt whack. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. En gammal skräpbok. Den är hjälpfull. Den är som det här. Den är som skräp. Ja, det är som det. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. Just det, jag spelar om ni jag glömde säga det. Jag spelar också. Men alltså jag spelar just nu. Jaha, okej. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Or Jag ska skippa det. this way. Lumos! Fyra lumos va? Det är en som mörkt. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Revelio! Folk på casting spells. Jag I vet inte. certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Varför är det enda ordet kan plöjt för? Vad är plöjt? Det enda ordet du kan är plöjt. Why don't you cast Revelio on this Det är bus and see what details the field guide can provide? Vadå? Han säger mot mig. I don't like it. Varför kastar du en Revelio? Han här stunden. Jag ska göra. Okej. Ska jag typ kollekta såna? Tror det. Challenges. Okej. Inget som jag bryr mig om. Du kan kollekta en Här är alla mina spells. Du kan kollekta en till sån som Clever, verkar det som. isn't it? Keep your eyes open for more opportunities Revelio! inside and outside of the Den är castle. där. Det är långt ner kvar. Exakt. Jag kan inte bara wingbangen här och springa istället för jag kan inte springa när hon är så sinnessjukt trög. Hon flyger No time fan. to waste. You've classes to attend. Tänkte du säga? You've been Det practicing. går en halv kilometer i timmen. Ja, det är sant. Ska du rappa på lite eller? Glad det går i en halv kilometer. Får inte några gamla. Och Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Okej. Bro. Alltså jag kan teleporta nu typ. Och den här är alla. Kan jag travla hit?
Slytherin. And here we are. Bro, jag kan Quite the teleporta. time saver. These stairs lead Så bara du directly to kan det med Central såna där Hall. flames, ja. Ja, You can jag get kan, all kolla, jag kan teleporta när jag vill. Nej, inte var du vill. Men jag måste unlocka de här flamesen för att kunna teleporta dit. Ja, precis. Sen kan jag tror jag inte... Nu kan jag teleporta hit. Skit i. castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Sen vilken jävla Our King's babbel i början. Cross Station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both charms and defense. And I Thank you, Thank professor. you, Professor Weasley. Jag hoppar över a lite. lot Jag to skiter i vad hon absorb säger. on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. För det är receipt. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Bra skyller på att han Very well. flög Enough med drak. chit-chat. I need to get På to class riktigt. myself. Might I rely on you, Hon tror Professor Fig, att to det är explain Professor the Fig som details typ of försöker the döda. field guide's map? Professor Fig är jätteskön bara. Thank you. Kan jag få dra nu eller? Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And Yes, Professor. come and we'll see if we can't get you to Hogsmeade. Hogsmeade är den där bilsaken. Jag tror du bara går och prata med professor It's good to see you, Fig. Professor. Vad måste vara med professor I fucking was Fig? hoping our paths would cross today before you immersed yourself in study. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Va? Jag fattar ingenting. Vänta lite. What did you hear masterfully evade Professor Weasley? Det är den undre, tror jag är bäst för oss. I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not Jag kan being du skulle stänga av ditt entirely ljud. forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. Och sagt, ni kan bara spola över allt det här. När vi bara, när han då babblar om ni vill det. Han tycker det är jättefräscht. Men ingen vet vad plöjt betyder, okej? Eller alltså, dåligt. Understood, Tråkigt. Tråkigt. Now, as capable as you are, Vi kickar I precis, verkar det som. believe the ability Very you possess perfect. obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled fucking team of Fig ska witches babbla and i 5 år wizards to först. guide you. Speaking of Fucking professor guides, Fig. and so that I may avoid another not so subtle reproof Måste from lägga den här Professor videon bara för Weasley, det. why don't I show you the clever Så blir det enchantment we automatiskt included in the field Ja. guides map? Nu blir den här videon bara för vi sa Professor fucking Fig. Det är tredje gången. Okej, har vi 2 quests? Ska vi köra? En av våra streams har blivit, vad heter det, copyright strike, eller? The map is Alright. enchanted to help you find your way. Precis, This will be incredibly helpful. Thank you. Jaha. Now, sounds like Ja, you've men quite a vad day fan ahead som hade blivit with det. classes Ja, men det är ju and a låtar trip på to fiber, det kan vara Hogsmeade därför. for Ja, det var supplies, därför. including Så jag- I shall reach out when I have Så more. ingen gillar att du håller på och jäpar i 3 år bara så att du... Bara så att du vet, så vi behöver inte. Jag tar mig själv. Jag är ingen bebis.
Eller kan alltså ruscha igen. Lägga bil till brorsan. Det är mitt uppdrag. Oh. Ja, men så där. Ja, det är en kompass så jag kan se var jag går lite. Slår upp dörren. Hejdå. Jag är så sinnefullt jävla snabb för. Ska upp en gång Vad till. händer här? Men det är så att jag ska dit. Jag valde ett uppdragen. Quest. Jag har lektion, fan. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of Hur fan är det där? Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks. Men den här klär jag för lite. 517. But Ingen vet before vad det we är. begin, Förlåt. can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and Verkar det growth där? charts? Han verkar Anyone? lite... Anyone? Alltså han verkar väldigt I am afraid it is too late to study now. weird. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Alla har glömt av hur man ska göra. Ingen verkar jag It lyssna på seems hans that we're in lektioner. dire need Nej. of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Okej. Det här var typ den enklaste hittills. Det var jätteenkel. Jag undrar vad den gör. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at Jag kan du it. behålla käften så jag kan fortsätta göra mitt jobb här. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics Då down, vi and fick it is 30 an sekunder på oss att göra det exceptionally där. lovely day, I was thinking Mindre, typ we 20 might have sekunder. ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Jag vill ha lika drippiga kläder som han har ju. Det är jätteordrikt. Vad snackar du om? Ska vi skippa detta? I've always found that Ni, kolla här, fun vi goes kommer kolla på hand in hand cutscenen. with Ni kan hoppa mastery, över den här as I'm cutscenen sure om ni the vill, okej? Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Vad fan är det? Okej, han bygger någon jävla... Vad men nu? Han bygger någon biggest arena bara för en lektion. So why don't we have our newest student start us off? Om man ska dra en sån här kanter som möjligt. Det här kommer inte gå så bra. Very simply, Nu ska jag göra det här. cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm. Splendid! Now, think of this like gobstones, if you will. That's Oh. it! Det är ganska bra. Det kan komma sån här så katten vet att jag får inte ramla Very ner. good! Kom igen, blå. Fan. Very good! Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge?
Come on up. Ifall de try harder och vinner över mig så kommer jag fucking... You are playing red. Det är vi inte vänner längre om vi var vänner någon gång då. Så om hon try harder nu, jag vet inte vad jag gör. Let us see this. Alltså hon try harder. Bro! Hon try harder. Full try. Ja, du try hard. Sämst. Ajajaj. Nej, hon try harder igen. Alltså på riktigt. Sluta try hard, alltså det är inte så seriöst. Tur ser jag sweat på den. Så det är liksom lugnt. Ja. Man släpper vi orangea typ. Alltså om hon try harder igen. Så om hon slår ner min kula, jag vet inte vad jag, så hon kommer dö. Så hon try harder. Jag måste få 50 nu. Ja. Jaddo. A perfect score. Remarkable. Sämst. Let us make this a bit more interesting, shall we? Men det här blir ännu svårare. På riktigt. Nu är det typ fyrkant eller något, jag lovar. Oh my... Jag tror... I think we are well past Inget fyrkant, jag tänkte att vad heter det... I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Bro, de har också capat vårt namn. Det står att det heter skit i. Vi heter skit i namn. Ja, de tog bara vårt förnamn. Jaha. Oh, let's go. Nu kan vi få... Nu har vi chansen att få mer. Hon tryhardar inte lika hårt, men... Det var bara träff. Så tryhardar man. Ja! Oj, så nu jag kör fortfarande. Efter det här kan du köra. Ja. Oj, förlåt. Det var inte meningen. Hon tryhardar också. Nej, hon tryhardar faktiskt inte. Yes, jag leder. Jag kommer vinna om du... Alltså, hon tror att hon kommer vinna. Riktigt. Oj. Se. Så riktigt vad håller du på med? Nu kommer jag förlora vapen. Det är jag. Mitt ord. That is how it's done. Jag måste få 50 nu. Ja. Och jag failar ju. Du fick 30. Vi förlorar. Nicely done. Vi förlorar mot en jävla tryhard shit. Very good, both of you. Well done. Det var ju klart. Tryhard. Ja, vad ska vi göra? Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Så käften på riktigt. Tryharder ska inte säga ett litet jävla skit. Vi körde 1% våra power. Hon typ tryharder. Ja. I'm glad you understand. Nej, fuck no, det här är mycket. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. Jag vill inte säga thank you till hon här. Just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Jag drar mig helst ändå. And competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course. A word, if you would. Jag måste prata med alla på den här skolan. I did. Skulle inte jag köra? Ja, just det, du kan ju höra. Hur ser taget? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor.
though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors Från den här give you kitchen scrambler instruction sen. outside of the ordinary curriculum. Det hörs Expect inte. to hear from me soon Ja. regarding a special assignment that I am preparing for you. Nu ska du track ett nytt quest. Hallå? Vad gör det då? Mappen. Och det är touchpaden. Och sen går det till den där stora gula saken som är så sjukt tydlig och trycker på X. Den här? Ja. X. Quest. Ja, X. Så och sen går det bara ut. Och nu ser du den där gula pricken, du ska bara följa dem. Hello. Eller du kan också använda den här. Coming along. Så du får en gul linje också så du kan se var du ska gå. Ser du? En magisk gul. Ja, det är det ritat då? Ja. Eller? Nej men det är dit ner, fattar du väl? På riktigt. Upsi. Spelar inte sjukt snett för. Ja, vi får se ifall vi kan få bort scrambler sen här i bakgrunden, för det kan ju vara lite bra idé. Nu borde kitchen scramble så den var borta. Ifall Så ni håller hörde på. kitchen scrambler så var det bara kik. Ja. Va? Vad håller du på med? Varför Du kan man inte- shortcuttar över. Varför kan man inte ge ett? Det är inte skrivet i Breach det. Tusen. För jampar alla elever. Hjälpa dig. Jamt. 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 Fyrkant. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, Nu kommer du köra duell mot någon här. how an old woman like Så du måste vinna. Jag suger. poachering in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity. Especially in the heat of battle. Levioso. Let's Levioso? Levioso. Starting with something Eller small. var det Leviosa? Det var, jag vet, okej. Jag skiter i den där tjejen nu. Kör. Hur ska man göra? Ska man dra åt det hållet? Ja, den som jag åker, sen trycker du på X, sen trycker du på X när du kommer till cirklarna. Så kan du köra lite mer. Funkar. Man kör för att slå gas, eller va? Ja, om du riktar precis rätt. Jävlar! Now, let's try something a little larger. Nej, säg inte svårare. Jag tänkte att jag skulle lyfta hela den här lilla skiten. Nu ska du lyfta den här. Det klarar du. Så. Bro. Let us begin with a basic cast. Gör så och sen... Står det bara att man gör ärligt? Ja, basic cast. Ska jag basic cast? Jag bara klicka så. Och så See spammar how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic Du ska hålla in den och cast. trycka på cirkel. Remember, Den här a på surprised cirkel. opponent is a weak opponent. As Men, Master nej, men du Pruitt. måste hålla in den och trycka på cirkel. Now, the basic cast. Well done. Jag gjorde en jävla backflip. Och faceplanta så. Bro, gjorde det. Very Och good. det är But backflip. the best way to Så practice is by faceplanta. We'll start with you two.
Duelists, take your Skulle marks. duella. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Jag är klar. Protego är trekant, okej. Det är hans skjut om inte skulle trycka på den. Okej. Det är skärma bara. Bara skärma och bara spraya. Let's just say När du kommer till en scen så ska du trycka på Levioso. Ska du trycka på trekant, okej? Vi ska bara trycka på trekant. Ja, när det kommer till en scen. Eller ska du trycka på R2 trekant? Nu. Åh, så exakt bra. Så är bra. Try to anticipate your opponent's next move. Det är ju fan. Du kan också heala och bort här, tror jag. When your opponent's guard is down. Not Run. bad for a beginner. You give as good as you get. Get wrecked. Get wrecked. Suger fan, du klätar om mig som I suger put you on spel. the spot, and you rose to the challenge. Gör inte, du har typ klarat Hollow Knight, typ alla bossar. Thank you, Professor Hackett. Glad to have the Flexa opportunity to inte, practice. If what I've flexa seen inte. today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one Games. or as ever more likely goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. Oj, vad är det som är kul på That's enough riktigt? spectacle for one day. Class is dismissed. Jag kommer köra och Upsi. skratta. Vad ska jag? Skrattar du för du äger den så hårt? Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ja, den så han blir förnedrad. Okej, den. Vär. Jag sa att han In tror att det är fact, it första gången. was. Perhaps I Så att have han an blir knack for arg. it. Be quiet if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Sounds suspicious. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be Det hade clever. Det gör vad det filmen har för mig. Det hade varit Thank lite you, kul Sebastian. att sneaka in i I'll keep that library. in mind. Ja. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see Och you hur länge det soon. spelat in? Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance... Bra att säga att vi inte actual skillar. Bro, du har skill i shield. Bro got skill issue, men han säger vi. Du kan teleporta där. Om du vill. Eller på. I've always said that travel broadens the mind. Alltså det betyder att du kan teleporta hit när du går in på marken. Om du går in på marken. Jag ska teleporta. Vi hoppas att ni kollar på vår livestream i onsdags också. Jag är fan arg. Ja. Spela in den på onsdagen innan livestream, så det är lite... Bräh. Ni måste gå in och kolla på den i efterhand, annars vad tror ni liksom? Ja. Vad är det vi ska göra nu? Jag visste inte. Låt mig köra. Alla quest. Du hade ett quest nu, har du ett quest. Kolla. Ser du hade ett quest nu. Du kan gå och track questet. Vad gör du? Nej, för jag kan. Det blir samma knapp quest och lag just det. Så gå till och equippa quest. Det är det. Du quest var ju där. Förstås. Men mappen, du kan ju bara gå och tracka den nu. Vad gör du? Nej, för jag kan. Det blir samma knapp quest och lag just det. Så gå till och equippa quest. Det är det. Du quest var ju där. Men mappen, du kan ju bara gå och tracka den nu.
Du kör quest, du ska ju köra varannat quest nu eftersom questen är så kort. Men du körde så mycket innan. Du körde ju de 20 första minuterna. Jaha, okej. Fine. Det är en kista här, kolla. Gör den där Raviolo-spelaren eller den där scanner-saken. Vad är Det är ni kistan? ser ut på minimappen att det är en kista här. Oh, ja. Men gör en sån där scanner-sak då. Vad sjutton är den? Men scan. Det står ju precis. Ja, men alltså det kanske är osynligt. Det kanske är Nej. scan. Scannen är på... Nej, det är den här. Du har inte lyssnat på vad han har babblat om. Nej. Jag blamear inte för att han bara blamear. Jag hörde ju något. Där, det var det. Vänta, kolla där. Nej. Vad fan. Skit i den. Skit i den. Men gå bak. Ni går fel igen. Den ligger ju... Men du går... Bästa sidan. Nej, det kan du inte. Nej, det kan inte. Du ska gå rakt fram. Om du inte kan följa så gör du bara så nu vet du vad du ska gå. Do. Jag blir copyright eller hur? Nej, du kan inte shortcuta, det är inte skrivet. Men du går fel igen. Du går fel. Alltså kolla inte ner i marken när du springer, vad gör? Vad är fel? Du går fel igen. På riktigt. Jag vill hitta vägen. Fel. Ska jag ner här? Ja. Sen sen rakt fram. Men du ser på minimappen att du inte ska dit. Vägen finns där. Du ska in där. Ja. Och sen vänster. Ja. Så, spam. Quest fyrkant. What about the room, Professor? I was thinking the same thing. Tage, det är du samtidigt. You could help. Käften. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? No. Have you and Professor Fig Yeah, discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Håller du på med? Vad är det teckenspråk nu? Men det är för att... Ja, det var en sak. Men... Så ni säger videon eller? What more work? I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find Vi the går för time. långt. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign you. Och det var som... Eller Henry gör vad som Mia där. Det är inte så. Jo, jag lovar det. Där det kommer. Including seeds, potion recipes and Du fortsätter köra Ja, det är alltså på riktigt är det. Jag tror på Henry när jag blir. Nej. Vi där. Classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ja, bryr mig inte riktigt. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. But I'd like to go. Så nu är det 22, nu går jag fram. Men det där är quest. Ja. Jag vet inte, jag kommer snart. Så, jag var bara tvungen att säga till Chico och sluta scramble i kitchen.
Jag fattar. Okej. Alltså, Tage på riktigt! Tage håller på att kittla mig. Vad fan ska vi nu? Vad betyder det? Du vet att börjar videon nice. Och sen mitten av videon och så bara du börjar balla ut och bli jättekonstigt. Jag tycker det är jättedags. Men det var folk bara kolla halva videon. De flesta. Och sen går det ut då. Så är det med alla. Det är bara alla förutom mina lite nice video. There's something in there. Eller så är det inte som en någon. Kan Varför hammar de där armor? Sjöng den där precis? Ja. Va? Så, what? What a sig. Jag ska... Inte hon här igen, på riktigt, den där tryharden. Quest. Jag har inte riktigt haft level för den där. Bro. Hello, broski. Vad ska jag göra nu då? Vad ser man, vet du? Hur kan man gå upp i level? Quest? Hur kommer man till quest här? Den här? Jag kan köra den här då istället. I don't think I can do this now. Best to come back. Wish I could afford my own. Jag kör det andra quest istället då. Jag vill gå ut från Hogwarts. Jag har sett att man ska kunna free-roama typ ute också. Jag är Hogsmeade. Ja. Men det är la fena. Ja. Den ska jag fånga, eller? Revelio. Ja, den vill jag ha. Ge mig den där nu. Så skjuter då. Nu jag ska köra Lumos väl? Nej. Skit. Jag går in här. Stopp. Ni tar han här igen på riktigt. Den där går ju ganska nice. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm Reparo. Det var det som man får reparera bron i början. Object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As a number of your... Vad heter det? Trekant. I'll complete the I'll task. start on the task right away, Professor. Vad är det jag ska göra? Där är en sån där. Såg den där. Ska jag hit, ser det som? Du är på challenge. Menus. Wonder where the flying pages. Såg du? Det här är bara... Vi hade unclaimed reward. Men det är inte nu. Va? Men det stod ju. Jag ska ta den här flygande boksaken. Där är det. Hur fan får jag den att stanna då? Är det Lumos? Nej. Revelio. Det var här. Där är den. Hur ska jag få tag i den? Ska jag skjuta ner den bara? Inte på vägen nu då. Vad tog vi bladdvägen? Vad tog bladdvägen? Där är det skjuta. På riktigt. Sätt den en gång tror jag. Revelio. Vad är det som ska upp en gång? Revelio. Nej, det är inte det du ska göra nu. Men det stod att du skulle ta den. Ja. Jag var lite trött när vi spelar in för hela tiden. Liksom, du är aldrig trött sen vi ska spela in. Du är bara jättetrött och hänger plötsligt. Revelio. Det är inte så jag ska göra det. Lumos. Jaha, jag vet. Bra. Jag skulle bara använda den här skiten. Vem hade kunnat tro? Eller var den här jag skulle göra? Så bra på riktigt. Och den här jag skulle ta hela tiden. Ja, det var det. Bra.
Men du fick plus 20 HP, så det är långt. A flying page must be around here somewhere. Nu ska jag titta efter flying page. Där. Enkelt. I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try. Remember, your wand is a conduit of your magic. Den här är svår. Men det här klarar vi. Ja. You kan. Nej, ska vi göra repair då? Ska jag prova repair den här saken? Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It let's go. allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Nice. Men är det allt för det avsnittet eller? Så ja, jag tror det. Förra avsnittet blev 47 minuter, tror jag. 50 med det. 50 minuter? Det är så långt. Det är så långt. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera och så syns vi i nästa. Varför? Hej då!